Vi är klara för sändning. 5, 4. Jag tror att allt eftersom marknaden växer, tv-marknaden växer, det gör den ju faktiskt, så ökar ju också personalbehovet. Det blir ju fler och fler tv-sändande kanaler och nyheterna verkar ju öka i antal sändningar och även i omfång. Och det är klart att det gör att fler och fler kommer att söka sig till tv. Vi var 12 man när jag började. Vi är kanske 100 man nu eller 80 man på min avdelning. VM-data som helhet är ju 5000 personer nu och ska bli 10 000 till sekelskiftet, vilket då är ganska mycket folk. Skulle du vilja jobba med musik på heltid eller kanske lägga ljudet i stora svenska långfilmer? Du har kanske drömt om att få producera egna tv-program eller göra Volvos nya reklamfilm. Internet utvecklas explosionsartat, men det är få som professionellt hanterar arbetet bakom. Vill du bli en utav dem som klarar det? Drömmar kan förverkligas. Ljudbildskolan i Varberg kan hjälpa dig att nå de mål du tidigare bara fantiserat om. Vi har mediautbildningar på varierade inriktningar och nivåer. Som gymnasieelev så kan du läsa det treåriga medieprogram. Vill du plugga på högskolenivå så kan vi erbjuda den tvååriga linjen intranätutvecklare. Och behöver du komplettera dina gymnasiebetyg så finns kunskapslyftet med inriktning på media. Och sist men inte minst så kan du välja mellan olika yrkesutbildningar. I den här filmen så ska vi presentera yrkesutbildningarna ljudteknik, tv-videoproduktion och interaktiva medier, det vill säga multimediaproduktion och produktion av hemsidor för internet. Peter Jansson jobbar som ljudläggare för långfilm på ett av Sveriges främsta bolag i branschen, Cinepost. För bara ett par år sedan så var Peter en hobbymusiker med ett brinnande intresse för ljud. Han bestämde sig för att ta steget vidare. Han valde att söka in på Ljud- och bildskolans ljudteknikutbildning. När jag fick reda på att jag skulle komma in på utbildningen, att jag fick en plats där, så blev jag naturligtvis väldigt glad. Och min stora förhoppning var ju att jag skulle lyckas få ett jobb efter utbildningen. Ljudteknikutbildningen är för dig som har ett starkt intresse för ljud eller musik, men som kanske aldrig fått lära dig vad ljud egentligen är, vilka mikrofoner som passar bäst i olika situationer och hur man får ett ljud att låta riktigt bra. Här får du bland annat lära dig akustik, ljudupptagning, att hantera ett mixerbord och att använda effekter. Viktiga kursmoment är också digital inspelningsteknik och som MIDI. Peter Jansson har efter sin utbildning hunnit med att lägga ljudet till flera stora produktioner, bland annat till filmen Beck med Peter Haber i huvudrollen. Man får nya kickar i det jobbet varje dag och den roligaste upplevelsen skulle väl möjligtvis vara första gången man satte sig framför en lång film, tror jag. Två av grundförutsättningarna för att kunna producera tv-program eller video, det är att man behärskar konsten att skapa bilder och att veta hur dessa bilder ska sammanfogas på ett snyggt sätt. Det tror jag att det är A och O, eller jag vet att det är A och O. Att man har en bas att stå på så att man inte kommer helt tomhänt, för då går det inte. Det säger Fredrik Jonsson som är fotograf och redigerare på produktionsbolaget Monopolfilm som gör många av ZTVs program. Fredrik fick jobb direkt efter avslutad utbildning på Ljud- och bildskolan. På Ljud- och bildskolans utbildning till videoproduktion så får du grunden i videofoto och redigering. Du får lära dig den senaste tekniken och du får också veta vad bildkomposition och bildberättande innebär. För att du ska lära dig basen i tv-journalistik så har vi erfarna reportrar från SVT som föreläser regelbundet. Jag tror att det är viktigt att om man vill
till TV så ska man dels vara nyfiken, men man ska också vara ganska så stresstålig, och dessutom ska man gilla att jobba under ibland ganska så tuffa förhållanden och villkor. Och man ska finna en slags pervers njutning, om man så vill, i att ha hysteriska deadlines, i att saker och ting ska vara klara i stort sett omedelbart. Under utbildningen får du arbeta i skilda yrkesroller och producera många olika program som alla sänds i den lokala kanalen TV Varberg. Tillsammans med övriga moment så lär du dig helt enkelt att göra TV och video på ett professionellt sätt. Mina mål har uppfyllts på det sättet att jag får göra exakt det jag ville göra från början. Jag trodde aldrig att jag skulle komma så här långt som jag gjort på så kort tid. Nu är det 1,5 år efter jag har slutat på ljudbildsskolan, och det har bara funkat hur bra som helst. I takt med den oerhört snabba utvecklingen utav datorer, program och nätkommunikationer så har gränsen mellan publicering på CD-ROM-skiva och internet blivit mindre och mindre. Självklart så ställs det också högre krav på en producent som måste kunna hantera metoderna för publicering i båda miljöerna. Att skapa och redigera bild, text, ljud och animation i digital form är något som man måste behärska. Jag gör ju hemsidor nästan uteslutande till olika företag. Och det första jag gör då när jag får kontakt med det här företaget är att begära in deras grafiska manual. Den är ofta skriven för ganska länge sedan och den infattar inte elektroniska medier. För att lära sig det här så bestämde sig Katarina Nilsson och Anna Persson att gå interaktiva medier på ljud- och bildskolan. Först blev jag ju nervös. Vad är detta här för någonting? Klarar jag av detta? Sen när man började första veckan så det bara snurrade i huvudet. Vad är detta jag gett mig in på? Jag klarar inte detta. Jag hade hört så många säga att det var så kanonbra och att förväntningarna var stora. Det var de. Under utbildningens gång så insåg de båda att det här var någonting som de verkligen ville satsa på. Ja, jag ville ju helst lära mig allt, men det gick ju inte. Det fanns ju inga möjligheter i världen. Där man fick liksom dela upp det lite grann. Och när man håller på med multimedia då, med CD-ROM-produktion, då var det mycket, kan jag säga. Ju mer man kom in i det, ju mer insåg man ju att det var ännu mycket större än man trodde. Och att det skulle bli mycket större, det är ju framtiden. Utbildningen interaktiva medier ger dig bland annat grunderna i kända program som Photoshop, Illustrator, Premiere, Sound Edit, Soundforge. Alla såsom viktiga ingredienser i multimediaproduktion. Du får också lära dig grunderna i publiceringsspråket HTML som du måste behärska vid internetpublicering. Jag tror en del som går sina multimediautbildningar skulle funka jättebra som projektledare. Även fast det inte är det de egentligen vill bli, men det kanske de skulle tänka på. Just om man lär sig många verktyg, man vet hur man ska styra projektet och man vet vad det handlar om. Katarina Nilsson och Anna Persson märkte redan innan utbildningen var slut att de skulle få stor nytta av sina nyförvärvade kunskaper. Marknadens stora behov av hemsidor på internet gjorde att de beslutade sig för att starta upp ett företag för webbproduktion, IT-design. Vi hann knappt komma in i våra lokaler innan det började ringa, så att det var väldigt positivt och det hände mycket under en kort tid då. Ja, jag känner som så att vi står i ett läge här där vi har kommit så pass långt att alla inser att vi måste vara med, men de vet inte riktigt hur de ska gå tillväga. Så möjligheterna ser jag obegränsade. Potentialen är ju jättestor och egentligen är det bara fantasin som sätter gränser vad man vill göra, för det mesta kommer bli möjligt här framöver. Ljud- och bildskolan kan alltså erbjuda yrkesutbildningarna ljudteknik, tv-videoproduktion och interaktiva medier. De är alla inriktade mot branscher där det idag finns ett stort behov av personer med aktuell kompetens. För att utbildningarna ska hålla högsta klass så finns dessutom tätt knutet till skolan producerande bolag i de olika branscherna. Recordia som producerar och mixar musik åt ledande artister och grupper. LBS Film och Television som producerar reklamfilm, presentationsfilm och tv-program. Och Intrasystem som är ett av de marknadsledande företagen inom produktion av dynamiska hemsidor och nätkommunikation. Det yttersta beviset för att vi har de utbildningar som motsvarar branschernas behov, det är att det stora flertalet av eleverna verkligen får jobb efter avslutad kurs.
Mer information ring 0340 67 56 00 eller gå in på Ljud- och bildskolans hemsida på internet www.lbs.se.